Klockan har blivit 23.25 och det är dags för TV3 Direkt med Linda Nyberg i studion. God kväll. Carl Bildt vårdas just nu på sjukhus. Det var igår kväll som den överansträngde moderatledaren ramlade ihop i sitt hem i Stockholm. Ja, det var hit i Danderyds sjukhus norr om Stockholm som Carl Bildt fördes igår kväll efter att ha kollapsat i sitt hem. Enligt uppgift hade han då svårt att prata och visste inte var han befann sig. Läkarna har tagit en rad prover och röntgat Bildts hjärna för att få reda på vad han lider av. Och allt tyder nu på att det rör sig om en virusinfektion. Nästan alla andra på hans kontor har haft influensa. Och nu har den bitit även på honom. Jag tror att konstigt än så behöver det nog inte vara. Men man ska alltid ta allvarligt på både influensa och virusinfektion. Och det som är det viktiga nu är att Carl är frisk innan han går tillbaka till tjänsten. Carl Bildts tillstånd är nu stabilt, men han kommer att ligga kvar på sjukhuset för observation. Ingen vet ännu när han kan återvända till arbetet. Carl Bildts åtaganden under nästa vecka har ställts in i väntan på att han ska tillfriskna. Men Carl Bildt är tydligen tillräckligt pigg för att kunna läsa. Han ligger just nu i sin sjuksäng och studerar de senaste opinionssiffrorna. Det här säger Mia Bildt till TT nu ikväll. Och siffrorna borde påskynda tillfrisknandet. Moderaterna är Sveriges största parti. Uppgången som visades i Temos februarimätning håller i sig. Enligt en färsk SIFO-mätning har avståndet till Socialdemokraterna ökat. 30,9% får Moderaterna i senaste undersökningen och Socialdemokraterna 29,1%. Centern backar från 7,6 till 6,3%. Tusentals hushåll i Göteborg blev idag utan ström. En gångbro över Säveån i Göteborg började brinna och i den fanns elkablar som förstördes. Även spårvagnstrafiken i Göteborg drabbades. Flera linjer blev strömlösa. Ingen person skadades vid branden och det är fortfarande oklart hur den uppstod. Över 200 av BAM uppstod troligen på grund av en kortslutning. Nu stämmer över 600 svenska kvinnor det amerikanska silikonföretaget Dow Corning på miljardbelopp. Kvinnorna har drabbats av mycket svåra biverkningar efter att ha implanterat silikon i sina bröst. De här kvinnorna, 99% av dem i alla fall, har inte fått information, tillräckligt information. Det är ingen som hade någon aning om att man skulle kunna bli sjuk på det här viset. Flera av svenskorna som nu stämmer silikonföretaget säger sig ha fått sina liv förstörda av bröstimplantatens biverkningar. De lider av kronisk trötthet, svåra reumatiska besvär, kraftigt uppsvällda kroppsdelar och nedsatt immunförsvar. Dessutom orsakar implantaten omedelbara problem. Om man då bortser från de här svåra sjukdomarna så är det ju många som lider av problem med att implantaten är hårda och de går sönder. Tusentals amerikanska kvinnor har också stämt företaget. En av dem fick 25 miljoner kronor i skadestånd. De kvinnor som har fått ersättning i domstolar då, som har vunnit processer, de har ju fått flera miljoner dollar. 10, 20, 30 miljoner dollar. Så att det är ofantliga summor. Jag tror att vi har chanser, ganska stora chanser, att våra kvinnor får ersättning. Patrik Sjöberg skars blodig på en efterfest på nattklubben Spybar i Stockholm i helgen. Det var en känd svensk rocksångerska som plötsligt kastade sitt drinkglas i ansiktet på höjdhoppsstjärnan. Han fick sys ihop med 9 stygn. Rocksångerskan säger till tidningen Aftonbladet att det hela var en olyckshändelse. Men Sjöberg kommer troligen att polisanmäla rocksångerskan. 3 personer dog och minst 90 personer skadades idag då det började brinna i ett höghus i centrala Bangkok. Branden började på 4:e våningen i det 36 våningar höga huset. Ett stort antal människor stängdes in när trapporna blockerades av lågor och giftig rök. 6 helikoptrar sattes in för att rädda människor som flytt upp på taket. Men många vågade inte vänta på hjälp utan hoppade från fönstren. En del ända uppifrån 10:e våningen. 2 av dem som dog var byggnadsarbetare som hoppat i ett försök att undkomma lågorna. Branden tros ha orsakats av ett elfel.
Ryssland och NATO förhandlar just nu om ett samarbete. Boris Jeltsin sa idag att han hoppas på en kompromiss med USAs president Bill Clinton om NATOs utvidgning österut. De båda kommer att träffas i Helsingfors i mars. Rysslands eget försvar rasar allt mer samman. Idag demonstrerade ryska nationalister och partimedlemmar i centrala Moskva. De protesterar mot de urusla förhållandena inom den röda armén. En gång i tiden Sovjetunionens stolthet. Idag saknade 1,7 miljoner man starka armén inte bara moral utan även nödvändig utrustning. Flera unga soldater ses tigga cigaretter och pengar på Moskvas gator. Flera officerare har inte fått lön på månader och deras familjer svälter. Försvarsexperter uppger att de beväpnade styrkornas anslag har minskat med 50% sedan Sovjetunionens fall 1991. Allt detta gör att Röda armén kanske inte längre utgör något hot för omvärlden utan snarare är ett hot mot sitt eget land. Annika Sörenstam vann Hawaii Open. Nu har hon tagit hem 2 av 3 USA-turneringar den här säsongen. Sammanlagt gick Sörenstam de 54 hålen i Hawaii-turneringen på 206 slag, 10 under par. Prissumman på Hawaii var $650,000, så nu är Sörenstam ungefär 5 miljoner kronor rikare. Virgil Prince Andrew är tillsammans igen. Paret är just nu i Schweiz tillsammans med sina 2 döttrar på skidsemester. Brittisk press rapporterar att hertiginnan av York kommer att flytta ihop med sin före detta man Prince Andrew igen. Men ett hinder återstår dock för en återförening. Den fruktade drottning Elisabeth II. Hon måste ge paret klartecken. För Fergie skulle det vara bra flera olika skäl att flytta ihop med Andrew igen. Bland annat skulle det vara gynnsamt ekonomiskt. Hon har fortfarande enorma penningsskulder. När skådespelerskan Sharon Stone kom hem till sitt hem i Beverly Hills häromdagen hittade hon porrfoton och sexuella hjälpmedel spridda runt om i huset. Det visade sig att hennes lägenhet hade använts för porrfilmsinspelningar. Sharon Stone uppges vara mycket upprörd och tänker nu stämma den fastighetsmäklare som sålde huset till henne. I Australien räddades nyligen en lurvig och uttröttad koalabjörnsunge från en säker död. Koalaflickan hittades övergiven i ett träd, uttorkad och förvirrad. Men särskilt villig att bli räddad, det var hon ändå inte. Till slut lyckades i alla fall mannen från Melbournes djurräddningscentral att stoppa in den lilla kämpen i en påse. Koalan uppges nu ha hämtat sig alldeles utmärkt. Såg lite tragiskt ut det där, men hon mår bra nu, koalaungen ska vi säga. Strax för en väderprognos med Anne och TV3 Direkt är tillbaka imorgon igen klockan 19.00. På återseende då. God kväll. Är du ledsen? Det är ju världens oligång ikväll. Ja, en liten surprise för dig. Jag vet hur det känns. Jag vet hur det känns. Ja, lugna ner dig nu. Lugna ner dig nu. Ja, kom här, det är världens hula balo här borta. Det är något jag ville visa dig. Wow. Du är en riktig kompis. Har någonting som andra saknar. Du har något som andra inte har. Winter Games. Köp 5 OLV-påsar och vinterns tuffaste jacka är din för endast 299 kronor. Köp från OLV. Idag har det varit mulet med en uppehåll i så gott som hela landet. Eller bara lite lätt regn eller snö i landets västra delar. Ute på Atlanten, här ser man nu molnområdet ligger på rad och de är alla på väg in över oss i Skandinavien. Även morgondagen blir mulen och mild i Götaland och i Svealand som på eftermiddagen och kvällen kan få lite regn. I Norrland här lättar molntäcket under förmiddagen men det mulnar på igen i södra Norrland som även här kan bli lite regn. Och för alla sportlovsfirare i fjällen så kan det komma lite snö. Nollgradigt i södra Norrland och ner till en 5 minus här allra längst norrut. På tisdag då kom ett nytt regnområde in över Götaland och Svealand. Och det milda och blåsiga vädret fortsätter. I Norrland häremot så blir det ganska så soligt och kallare. Södra Norrland kan få snö under kvällen.
Även onsdagen blir blåsig. Norra Norrland får en hel del snö medan övriga landet får växlande molnighet och byar av regn eller snö. Och temperaturen sjunker igen och det blir kallare i hela landet. I norra och i västra Europa här fortsätter det ostadiga vädret. Kyliga vindar strömmar ner över Turkiet och de östra delarna av Medelhavet. Längtar man efter våren, ja då är det till Spanien eller södra Frankrike man ska ta sig. Där det även imorgon kan bli upp till en 20 grader och sol. Hej då! Privatdetektiven Rockford följer efter en ung kvinna i jakten på miljontals dollar i Rockford tar över.